Imorgon kan ni se det här programmet igen. Det sänds då i TV1 både klockan 9.20 och klockan 14. Och nu kommer om böcker och ikväll handlar det om turkar. Det finns tusentals barn i Sverige som kommer från Turkiet. Då borde det finnas många turkiska barnböcker också. Men det gör det inte. Biblioteken skaffar alla turkiska böcker de kan köpa, men det blir inte så många. Varför finns det nästan inga turkiska barnböcker? Jo, i Turkiet berättar man själv istället. Man berättar sagor och legender. Man berättar om rövar och hjältar, prinsessor och odjur. Man berättar både för barn och vuxna. Den första stora samlingen sagor i världen heter Tusen och en natt. Och den innehåller många av de sagor som man fortfarande berättar i Turkiet. I Turkiet har det alltid funnits kringvandrande sagoberättare. De har gått från by till by, från torg till torg och berättat och sjungit. Turkiets stora författare Yaşar Kemal, han har lärt sig att berätta av sådana sagoberättare. Han lyssnade till dem när han var liten och när han blev större följde han med dem på deras vandringar. Och tack vare honom kan vi som inte bor i Turkiet utan i Sverige eller andra länder få höra om Mehmed den Magre som med list och klokhet fick byborna att ta tillbaka sina åkrar från den mäktiga Abdi Aga. Och om den vackra Gülbahar. Och om Tistelslätten och om de tusen tjurarnas berg. Det här är tjocka böcker för vana läsare. Men vi vuxna borde kunna berätta ur dem för barn sedan, för det är verkligen någonting att berätta. Yaşar Kemal har skrivit en bok för barn hittills. Det är också en ganska tjock bok om elefanterna Sultan och den rödskäggiga halta myran. Det är en fabel, det vill säga en historia om djur istället för människor. Men människor bär sig åt på precis samma sätt. Elefanterna Sultan ville vara mäktigare än alla andra djur. Hans spanare, härfåglarna, kommer en dag och talar om att myrorna har ett fantastiskt rike och fantastiska rikedomar. Då befaller sultanen elefanterna att börja krig mot myrorna. De som överlever måste arbeta för sultanen istället. Sultanen lyckas till och med inbilla myrorna att de en gång varit elefanter som krympt. Om myrorna arbetar flitigt så kan de bli elefanter igen. De allra duktigaste myrorna får till och med rätten att skrubba sin bakdel mot ett träd. Något som elefanter tycker är det skönaste som finns. Myrorna lyckas till slut genom list och hårt arbete bli fria från elefanterna. Men innan dess har det hunnit hända både mycket roligt och spännande och hemskt. En av Kemals berättelser finns förresten i min nya skattkammare, femman. Den berättelsen heter De vita byxorna. Och handlar om pojken Mustafa som vill ha ett par vita finbyxor. Han arbetar hos byskomakaren men tar också jobb vid Hassan Beys tegelugn där man bränner tegel. Det är ett arbete både dag och natt i 3 dygn. Durali Boskir har illustrerat den här berättelsen och den handlar egentligen om Yaşar Kemal själv som liten. Boskir har också gjort omslag och illustrationer till Mahmut Baksis bok om Issans barn, invandrarbarn i Sverige. Den handlar om barn som kommer från olika delar av Turkiet. Velat och Sosan är kurder, Sabro är assyrier och Mehmet är turk. De berättar om hur de har det i Sverige och hur det var i Turkiet. Hur barnen lekte där med hundarna och med åsnorna och fåren. Hur man träffades familjer tillsammans och berättade sagor och roliga historier och sjöng och dansade. Men också hur barnen brukade smyga till gården där stadens militärchef bodde och försöka kika in genom fönstret på hans tv. Han var nästan den enda som hade tv. Ibland skickade han ut sina vakter som slog barnen och skrämde iväg dem. Baksi och Elin Klasen har också skrivit en bok enbart om Susanna, den kurdiska flickan. Det är en fotobilderbok om livet i Susannas kurdiska by. Och i den berättar hon också om varför hon och hennes familj flyttade till Sverige.
Lars Ekenborn har gjort ett tv-program och en bok om Hati som är 6 år och bor i södra Turkiet. Den finns också översatt till turkiska. Och Göran Palm och Lütföskök har också skrivit och berättat och fotograferat om livet i en by i norra Turkiet vid Marmarasjön. Lütfi har själv bott där. I Turkiet är det oroligt just nu. Militärerna håller på att ta makten och tillåter ingen att berätta om hur det är i landet. Varken Yasha Kemal eller Mahmut Baksi eller Durali Boskir och Lütföskök kan åka tillbaka till sitt land. Vi borde få veta mycket mer om det spännande landet Turkiet. Tänk om alla de barn och vuxna som kommer från Turkiet ville berätta sina sagor och äventyr, sina roliga historier och spännande berättelser om livet i byar och städer, i bergen och på slätten. För om Turkiet finns det hur mycket som helst att berätta. Det har ju Mahmut Baksi och Durali Boskir, Lütföskök och inte minst Yasha Kemal själv visat.